Det är ju som man brukar säga där, det är ju spårvalen som gör det spåret. För att det går ju på fart och spårval. För börjar man köra sakta, då är det ingen idé. Då kan man bara kliva av och gå ner. Men vi har ju så grymt mycket potential i år med spåren. Alltså man blir ju inte uttråkad på en dag. Nej, men vi har ju ändå åkt hyfsat varierat hela dagen. Vi har ju inte ens varit nere. Jag har varit nere en gång i enduro-spåren idag. Vi har bara åkt de andra spåren. Om jag skulle köra den här så är det ju ta, om man tittar, det kommer ju ganska bra här i och med att du har ju rätt fritt att åka på, och så siktar man bara rakt ner i spåret här. Men då är det ju viktigt att man behåller farten, för att är det så att du liksom viker ner hjulet här så kan det ju tas upp, så här får man ju inte gå för sakta även om det går att gå ganska långsamt. Och sen är det ju bara att fortsätta hålla, gå liksom i fåran hela vägen. Och så ligger precis och slickar den stora stenen på vänstersidan. Då är det rätt lugnt. För med det här spåret kan man ju säkert utmana sig själv i hur mycket som helst. Tyvärr. Men däremot så, alltså bara en sån här reflektion. Cykelmässigt så tycker jag att det är svårare och cykla ner för det här spåret med ITM än vad det var med Kona. Jag tror att det har... Jag känner exakt samma sak med... Fast omvänt eller... På ja, alltså det var, trecken var lättare. Trecken var lättare, ja. Men jag tror att det har att göra med att Kona var lite mer kompakt. Och det tror jag man har nytta av här. Däremot så får jag inte ont i händerna på samma sätt som jag fick med den. Så det känns ju som att gaffen jobbar ju grymt